Har du koll på allting nu? Använd keps i motljus i alla fall. Det här är svart. Är det? Svårt spela. Ja, svårt spela. Och så är det väldigt litet. Litet? Jättelitet. Extremt litet. Ja, det. Det är synd att de använder fint. Vad såg det, fem eller? Ja. Mattias, du har koll. Jag har stenkoll, fem. Nu ska vi dansa lite. Gå. Elliot! Gubbar. Jag måste också lära att du måste säga till dem som står i vägen. Ibbe, kan du tala om för de som ser vad som händer? Ja. Lossa bössan. Ja, det var fint. Den ska bli ganska rakt. Ja, det är rakt. Rakt, det är rakt. Ja, det blir rakare. Jag tror du menar kameran är rakt. Den var så god mål, Leon.
ska ha 1,3 i zoom eller någonting. Mm. Det blir liksom, det blir jävligt tajt här, men det blir bättre där borta. Knappt 4-3 kanske. Jag körde 60 bilder i sekunden på full HD. Då fyllde den... Då klippte den efter 20 minuter, för den ville inte göra en fil större än så. Nu klarar jag hela halvan. Nej. Oj. Jag glömde nästan bort att filma där. Jag bara tittar. Ja. Vad är det på arenan nu själv? Det är handbollsturnering, Bohus Cup. Det är danska lag och allt. Jag skulle känna luften där inne, det fanns ingen luft i hall. Inte mycket mer. Nej. Ibland önskar man att han får ett skott på sig. Ja, de flyger. Bra vänster. Ja. Nej. Ja, det kan vara det. Femme. Ja. Och så ligger det uppe på. Bra kämpat, Leon. L.
hörde inte vad jag sa. Nej, det är för dåligt. Nej, det är dåligt. Det är låg nivå här. Det är sån här reklamfilmen, Glockorna. Nej, det är dröm. André. Nej. Oj. Jag kan ta den. Bra Gurra, kom igen! Kom igen Gurra! Bra André! Så små mål.
För högt gräs, för liten boll, för små mål. För liten plan, sa jag. Bra, Elliot! Bra, gubben. Vad försöker du? Kom igen, Gulli! Sist på morgonen! Bra spelat! Ja, det gjorde han. Vad är det, Matte? 8? 8. Den var udda. Det var ju listig ändå. Hänger du efter oss?
Först en kepp. Ja. Oj. Och Leon. Fantastiskt bra. Var Leon. Var Leon. Sånt där gillar jag. 100% tillbaka jobb. Linus. Ja, Linus. Det kan bli rött. Ja. Det kan bli rött. Var det någonting eller? Ja. Eller gult. Vilken gult där? Gult, det kanske kvittar på våren. Ja, Linus! Vad bra! Nio. Det var många sista där då. Jag är sist på den. Nine. 9-0. Jag vet att det var 10. Goodbye.